Hallå hallå hörni, välkommen tillbaks till en ny video. Idag, vi är inne på Roblox, men Minecraft. Ja, jag menar hörni, vi ska alltså spela Roblox, men det är Minecraft, okej? Okay? Vi ska ta och kolla in hur bra rip-off Minecraft är på Roblox. Så än så länge, det verkar rätt realistiskt ut. Kolla, där är min karaktär. Okej. Okay. Det verkar rätt realistiskt, allting är samma som det brukar vara. Vi ska göra en himla pickaxe här nu så kan vi gå och hitta lite sten. Och en yxa, varför inte? Ifall någon attackerar oss. Det här verkar ju rätt realistiskt. Kanske, undrar om det finns något djur. Finns det något djur? Här är vatten, vi tar och kollar hur det ser ut att simma. Jaha, man bara går, okej. Okay. Det här är väldigt bra faktiskt hörni. Det här ser väldigt bra gjort för att vara. Jag tycker vi tar och bygger ett hus bara. Vi måste bygga ett hus här. Det är det man gör alltid i Minecraft. Vi ska ta och bygga ett hus. Vi ska samla trä och bygga ett hus i Minecraft. Men det är inte riktigt Minecraft. Det är faktiskt Roblox. Så 16 trä. Jag tror kanske 30 trä räcker. Nej 30 trä räcker nog inte. Vi behöver mycket mer än det tror jag nog. Mycket mer. Och så har de till och med koordinater och allting. Wow, okej. Okay. Det här är rätt bra. Så, vi har 36. Jag vet inte hur mycket vi behöver. Jag vill ha det liksom byggt här. Jo, här på ska det vara. Precis där. Ser ni där? Ska det vara byggt så jag kan titta ut över vattnet och solnedgången och allting. Och så. Nu har vi mycket, 56, okej. Okay. Så det är bara att bygga på vårt hus då. Jag vill ha liksom en ruta, men jag har inget glas, så jag bara gör så där. Så får jag ha liksom en ruta. Nej, vi gör två rutor där. Boom, ser ni hur fint? Och så vill jag ha en ruta. Nej, vi behöver ingen till ruta. Nej. Det var lite kladdigt. Och det ser precis ut som den också. Kom igen, en dörr. Ja. Ta med tusan. Man kan göra en dörr också. Okej. Okay. Boom. Och det funkar till och med. Wow, vad bra. Boom. Det börjar bli natt tror jag. Så vi måste nog skynda oss lite. Jag vet inte om det finns några monsters här på. Kanske det finns några zombies. Undrar hur en Roblox zombie skulle se ut. Det skulle vara... Okej, okay, dåliga nyheter. Vi har inte tillräckligt med trä. För att göra färdigt vår hus. Det är inte bra. Eller kanske vi har det. Nej, vi har nog inte tillräckligt. Jo. Nej! Okej, okay, vi behöver bara en till trä hörni. Bara en till. En till trä. En till trä är allt vi behöver. Och det här ser ut som det perfekta trädet. Att använda. Än så länge hörni, jag måste säga. Det här är rätt bra. Hörni, det här är rätt bra. För att vara Roblox faktiskt. Det måste ha tagit evigheter för dem som gjort det här. Men jag skulle vilja hitta lite stenar. Så vi kan få bättre grejer. Tada! Nu är vårt hus färdigt, kolla. Kolla in. Kolla in vårt fina hus. Wow, okej. Okay. Wow, jag är under vatten nu. Det ser rätt konstigt ut. Men kolla in vårt fina hus. De ger en liten tår. Här inne om man går. Till vänster har man en vägg med fin utsikt. Topp utsikt. Här har man utsikt av skogen ifall någon kommer efter det. Och här, arbetsbänk. Och så där har vi mer utsikt. Men vi måste hitta lite sten nu. Jag skulle vilja hitta sten. Finns det här nere? Finns det någon sten? Jo, det finns sten och allting. Wow. Det här är bra alltså. Finns det någon grotta då? Tänk om vi hittar en grotta och blir attackerad. Det skulle inte vara bra. Vi tar av mina ner lite grann. Och det jag gillar också här. Åh, vad är det här? Varför ser det så där konstigt ut? Jag trodde det var liksom något speciellt. Åh, har vi hittat någon kol? Det måste vara kol, eller?
Vad är det här? Jaha, det är det där Max-grejen. Okej, vi kan inte gå någon mer. Åh, det ser till och med, det till och med ser så bra ut! Perfekt, vi ska göra en brygga nu. Jag vill göra en brygga, okej? Kolla i min brygga. Okej. Kolla i min brygga alltså. Det ser ju perfekt ut. Men nu är det ett problem här. Det är natt. Och jag har ingenting utrustat. Jag ska se om några monster spanar då bara. Bara för att kolla. Jag ser ingen än. Ja, det här är ju perfekt för någon som vill bara spela spelet och inte bry sig om att dö. Spelet heter Minecraft. Och som ni undrar, kolla månen och allting. All right, jag ser nog inga mobb, så vi ska bara ta och gå in i vår hus och chilla. Det är nog det vi ska göra. Jag tycker det är en bra idé. Det är nog en perfekt idé. Vi tar och går in i vårt femstjärniga hus. Och chillar. Hörrni, det var allt för den här videon. Hoppas ni den har jättebra, ni är bäst. Det här var Roblox. Men det är Minecraft. Det var allt för den här videon. Ha det bra. Hej då.